Jag heter Elisabeth Sandlund och är opinionsredaktör på Dagen. De är ett inslag i gatubilden där de sitter i gathörnen utanför butiker och systembolag. Vi kallar dem för EU-migranter, romer, tillresta tiggare. Vi klumpar ihop dem i en kategori. Men i själva verket handlar det ju om män och kvinnor som har kommit hit för att göra det mest förnedrande man kan tänka sig. Att tigga för att klara livhanken. Eftersom jag har det jag behöver så skänker jag min hundring till en organisation som arbetar för romerna i deras hemländer så att färre ska behöva komma till Sverige och tigga.